Ja, grabbar, idag var det lite hett på banan tyckte jag. Och Jensen, du får gå in och göra några riktiga räddningar där i tag. Ja, det kändes skönt. Vi gör en bra match idag tycker jag. För mycket hjälp och så. Hela laget kämpar och täcker skott, så det känns bra idag. Nu, Cavani, vad fanken. Så många chanser du hade. Ja, jag har fortfarande inte hookat ner, men nej, men någonstans är det ändå... Det är en bra början att komma till chanserna, och sen sitter chanserna efter. Nu vinner vi ändå med 4 bollar idag, så att... Men det är klart, det är inte skadat att sätta dit de som ska sitta också. Nej, för det är faktiskt så att de där spelade ganska tufft här i tag. Ja, men det gör de. De är ett fysiskt lag och är ett av de bättre lagen här sen. Men jag tycker vi bemöter det väldigt bra trots att vi är... Många yngre här, så går vi ändå in och vågar ta kampen, och det är väldigt bra. Det har vi tagit oss fram med på väldigt bra här i seniorspelet. De unga, att de vågar ta för sig. Ja, jag tycker faktiskt att ni spelade ganska smart här i slutet. Ja, men det tycker jag också. Vi ligger rätt hela tiden. Vi har en gubbe på djupet, så kommer chanserna, och det är därför vi sätter de 2 bollarna här i början också. Ja, dödar matchen lite där och inte bjuder in dem. Ja, och vad blir detta nu då? Är ni uppe i topp nu då? Ja, stämmer. Hur många raka har ni nu? 3 raka och ja, 5 med DM. Ja, bara se fram emot nästa match, grabbar. Samma tempo. Segertåget rullar vidare. Tack ska ni ha, och grattis. Tack.